Perfeito. Интактуированно. Lång 5. Fan. Vad tänkte du? Tänkte du dyka in och själv prova? Jag har ju mitt finger där. Nej. Aj. De är inte båda samtidigt. Ja, då får jag så öppna här igen sen. Så det ska bli lilla. Se till när jag ska. 3, 2, 1, nu. Det står. Prova att rycka dörren. Och till sist. Och allra sist den här. Varför har man fotoceller och en sån här? För att de har stora hål som man kan sticka igenom som de märker. Nej, jag kunde inte göra. Jo. Va? Lät som en sån här gammal ambulans. Du hade testat fotocellen, så bara grinden stoppnade kvar. Va? Du driver, vad är det här? Kolla. Den reagerar på gallret. Vad fan är det för jävla skitpiss?
Men det ser vi säkert. Då kan man inte luta som grinden. Det där var ju snyggt. Jag tänkte inte på det. Precis. Fan vart det precis. Jag tänkte aldrig på det. Jag bara tryck stopp. Helikopter? Nej, det är min mamma.